God kveld og velkommen til Velgerafond i Mentanarhøtlene. Det glemmer jeg som at jeg får for litt av tog i forveien, så vi må heller begynne kjøtt som mulig. Lykke noen praktiske ting. Ta vi for å få en kaffe og kake og sånne, så vil jeg helst ikke ha det inn i høtlene her, så renner jeg enten inn i gangen ned til utenfor, og så det ikke dolkammer nøyet. Veser inn i atanfrier og et langt rundt et gangen, hvis det er kjent til det. Og annars så, ja, så også jeg lykke å si at ta i borgerstjøren var på ifra at han ikke stiller opp til neste vel, så sier han så kunne stola omkring øren velevne som vil arbeide for lokalen og avmalen, nesten er han seg politisk litt. Da har jeg nok ikke råknet via 5 for at jeg kan på året og 5 manns, ja, bare menn, dessverre, et eller annet. Støttel opp for 5 imiske flokker, så det skulle være godt. Vi har kjøpet det så løsner at til 5 velevne jeg har finnet løyve til å velge hver sitt evne, tar det hjertemål, eller tar det som tar gjerne vil ta oss om. Og henne 4 har også finner jeg å vite hva det evne er, og så da kunne 4 røke seg på. Og på hva kommer å skrønne. Vi tar et evne i sen, og det er velevne som så i tur, tar få 2 minutter, jeg presenterer sitt evne, og så får henne 4 på skift 1 minutt at han sier så inne hoksan om det samme evne. Og så vil jeg sindre tjekk om evne, noen minutter, og så vil jeg fervore til neste evne. Og for alt skal være pura rett fram, så har vi ikke bestemma rettfyllelsene. Vi har gjort 5 seler. Og for å trekke lot om det, jeg hadde for å få omkring pura 8 meldte. Mikael? Takk og en sel. Ja. Og så det ikke på en allokal. Takk for det. Takk for det, Mikael. Jeg visste at du er i Kylasorgen. Ja, så halte vi det. Ja, for en ordanskild så leser jeg lykke evne opp. Er iveskriften her. Tortor, han har en iveskrift som heter et velvirkende helseverk og 4-3-4-2. Rekve har et evne som heter hvordan hjelper vi til å veikast i samfunnet. Villas har et iveskrift som heter Førjar for ødel, hvordan vi lite til rehabilitering. Sigfrøyer har en iveskrift som heter Førjar som Hømsens beste badnaland. Og Olaf har en iveskrift som heter Bostierpolitikk. Og som sagt, hvert velevne fær 2 minutter til å legge sitt evne fram, og hinner få oss 1 minutt part at han. Og vi får røyne være nok så strengt, nok så akkurat vi tog inn til at det driver ut armen av det. Så hvis du klarer, så får jeg ikke om året. Ja. Jeg vet ikke hva det er friest. Vet du noe til? Hører du det? Nei, du må nok takke han opp. Ja. Hetta kan utvikla seg til mer alvorlig. Ja. God kvalitet, alt og suttja. Hatta må ikke telle vi. Nek vi her i kveld. Årsaken til at jeg har valgt just dette evne at det vi kommende for åkken ødel, ja, fra vøkket til grøv, om vi så kan si. Vi har et allmänt helseverk i Førjen, et helseverk som for ødel. Lukka mye hvor vi hver vi byggva, og hvor lønner inntøk og Og en sluga skipan eier vi da varvaid. Til tro på at jeg gjør på 2 minutter at områ alle totter i helseversjonen,
og kom ju till att avmärka med samsvärande. De flesta av oss, för inte att säga öll, har så eller så vid samband med hälsoverket, sjukhusverket, antingen tror vi själva har haft bruk för sjukhusverket eller att onkara kæru har haft. Ta i tås om ett välvirkande hälsoverk och förutsättningar för tog, så huxar om ett hälsoverk som först för att veta en neiva, diktargåa och skjuta tjänast. Här kyklingren och avvärande känner sig trygg. Förutsättningen för tog en starsfolkehopor väl utbunden och donalig folk, och det har vi i stora mån. Men ta i till sagt, har vi denna stora avbjörning i hälsoverkningen, och det bojelistan, bojetøy. Nyrstøvan at bojetøyen i føreska helseverkningen ikke nøktant. Ikke nøktant at bojetøyen i nekkum føre skal være heila 6 måneder eller langre. Det gjør at sjuklingren til avværende han er rundt seg, men kan loje under hese. Og i Danmark til dømes avsett av vidtjere trygt ved lov, som merker at bojetøyen i meste leie kan være 1 måned til utgreining og 1 måned til vidtjer. I talan om krabbamein eller avvisar hjertekjuker bojetøyen til utgreining i meste leie 14 dager og 14 dager til vidtjer. For gåen 2 år siden var en menningaratlan for sjukrehusverket handa landstyrskvinnen i Helsemalen. Henda verkatlan var gjort av fagfolket, sier einmalt at målet til det føreska sjukrehusverkene skal være at flest atler kanningar og vidtjere skulle færa fram her av landet. At faglen avner alltid nøkker og sjålsøg undantøk. Tui verir alltid å lute henta økjennom, og tui må og skal nu all orska leggjast uja få at han neiva forleika settan i førsk helseverket såleis, at vi sjálve kunne veita okkara borgaren en skjóta og digtargava tjenastu, bækvært kanningun og vidgjeren vivøykur. Og eisen jo ikke minst at menna endurvenningina og vedlukalsvenningar som så herlige tørver kring landet av folk utskriva i. Takk for det. Da kunne vi si at vi har et velvirkende helseverk. Takk for det. Takk for det, Tartar. Rekve, du får deg en minutt. Ja, jag svarar det. Ja, jeg tar som. Ja, det nästa ska göras för att få ett bättre hälsoverk. Först och främst, hvis man vill göra något så må politikerna vara vid på att göra pengar. Det är det som alltid manglar i. Som Tartar säger och som nekka flockar i framtiden som har bojit och styttas. Kycklingarna må vita när får vi ett vittjer. Och det ska vara svart på kvot att första en 20 så vet du att innan ett 2 år så först du vittjer. Det vill säga vittjer är tryggt. Ett som jag aldrig området det är att i förrjun är det så att vi klarar inte vittjer för allt. Så när kycklingar blir sända av landet någon tar må behandlas pent. Och ett som är nekko på vent är om det skulle kycklingar för ensamma av landet någon. Jag håller att ett som är kort av landet någon till vittjer skulle ha filter vi. Så landet betalar filter till dig. Så att det får gå vittjer isne och att man inte är ja, alltså för gå hjälp på alla matar. Takk for det. Villas? God kveld. Vi tar et helseverk som på nekva måter virkar funnt. Det er ikke alle stednes. Og her er som Tordo nevner vidtjere trygt. Det er nekka som øysene i velskronen til sammanslåsjonen. Det skal nyer av 30 dager. Og så ønsker vi øysene vi skulle ha flere særlakner. Og takk man også om her er det så forbi en nekver. Jo, men helseøkje skal renfestast. Vi er 22.000 folk. Og her er som at det er sjuker som mer vanligere enn her. Og vi har ikke mulighet for at vi tar ikke rett til alt, og vi tar ikke mulighet for at vi gjør alt. Vi tar ikke mulighet for at oppholde en kompetanse i ødelen. Mens vi kvarer ho at få skift knæ av skolelakten, gjør det sørste operasjonen og sånn ikke fors. Det er ikke så stolt. Da mener vi til at det må renfestast. Og altså 1 minutt i gang forbi kjøtt. Til Jordan. Vi sier at det er for siste. Takk for det. Sigfrid. Bruk for mer knæskav. Og helseverkenen vil jeg virke for at andre bøyliste verer til alvarsamme sjuker. Først er likamlige og salarlige. Og det er veldig viktig at salarlige sjuker verer vidgjøre der. Ja, få som viring, kan man si, så som likamlige.
Vi manglar nejåt ivelit och hacktöd för att få som vi kommer räfas ut från och göra oss arbete så skyndsamt som möjligt. Vi vill trycka att allmänna vajtingar kommer ötlenkycklingen så kött gåa. Och gåa vittjer så man inte törver av privata sugartrygging. Och försk hälsoväske ska vara stöj i Norrland. Hetta väl så jottan en hackar rättligen ägg och vi där finns ju alltså tutje kommunlagna flöjre och tutje serlagna flöjre. Och ja, helt ett gång till fram så inte så reella långt till att boile stannar i veck. Tack för det. Sigfrid. Olaf, för en minut. Självande skulle vi ha ett välverskande hälsoverk. Sedan det som Sigurd säger, sedan samgångar har vi ökt jottarna till hälsoverket vi har 240 miljoner kronor i smavis. Tutjo nutje selaknar sätter i starv. Vi gör en kommunlakning i ståan Tanatalia första kommunlakning var kom ner att Seijan i 2016. Normeringen ökt vid 3 mån servon upp och i 34. Nu det 28 först större mannar. Och hinner mannar vi avläsaren. Mia ver emot att sätta 3 nytt starv om året. Det är naturlig framgång där, ja. Vi var ju uppbyggningen till kommunlakna så har först laknalessande första rätt till att lägga turnus i färgen. Vi har som vi vana att efter lakna lästor så söker föringar i starv. Jag söker för mig att kipa vara hälsodetlar kring landet. Hese skulle roma kommunlaknon, psykiatrien och fysioterapeuter skulle också hålla till här. Psykiatrien är kommen utom Atlanten och till effekterna som. Tack för det. Jag vet inte om Tortor har ska möjliga att lycka fylla upp på hvis du Hur länge tog vi för det? du först en löte. Ja, det är alltid att det var avvärst att höra från öllnes det som sitter här. Ongen i det. Ta det kommer till här vi att folk för av landen så skulle de själva ha filtera och är fein om att folkaflås ombøye teker under vi tog uppskottet som vi flokken har haft det inte. Att öll skulle ha möjligheten för filtera. Men det är bara en misskilling som vi må få rätta. Ta sambandsflokken tåsar om vidger tryggt. Så tåsar han om att vi skulle connecta oss vid det danska skipan. Här säger det här alla som är sipa till männingar att han för sjukhusverket. Till att föreska hälsoverket självt ska männas. Skal ha den neiva förlägga, den neiva starsfolkakapacitet till att veita så att säga allar tjänastnar i förjo. Vi hesar bojetojene på max en månad så som vidgerartrykten i Danmark är. Och människor att han säger eisen självande, vara det allar sjuker som vara man klarar av vidger i förjo. Till undantag, självfälligt är det här. Och då är det områden vi har framvis av ett gott samstarv, både vid Island och vid Danmark och Hösen Ötje. Och självande vill samgång och ombøyen här säga att det är hänt så nägg. Och till det fäcknas om att det är hänt näka, men det är längt från nog. Och jag måste skuffa det, Olaf. Vi har som farsten som vi det senaste 4 åren, så tar det minst 12 år och är vid ivetaka och är vi kunna säga nu här var det välvirkande hälsoverk. Vi ska grunda det, men jag vet inte vi har tydligt det. Vi manglar nägg. Vi manglar innanför psykiatrisk vi manglar innanför barnpsykiatrierna. Vi manglar serlaknar. Och nu hörde vi på en väl att nu är en serlakn i Krabbaman 20 sektor, men det är inte nog. Det måste stapla runt om han. 20 rökta fröingar och andra stadsfolk må eisen sättas. Men det är och så är det ett annat som är totalförsömt. Det är rehabiliteringen. Hon är släkt kommer upp på standa så där som man äger. Tack om något sånt. Men okej, tack om det har sagt ni. Vill du se imorgon? Tack för det. Ja, som Tordur säger så menar sambandsflokken att sjåvande skulle vi komma under danska vidgerartryktene. Vi skulle vidger allt det som vi kunde förjon, tog må vi dräfästa, så är att det är det mest vanliga sjuknar som blir vidgerar här, och där skulle sjåvande vidgeras innanför 30 dagar. Allt de
ökene som vi ikke klarer å dekke inn, de skulle antan sendes til Danmarskar, eller til USA, eller hver hånden, ta den beste vidgen nere få, og vi kunne ikke være verdensmester i Øtland. Tack för det. Ja. Tar du för lucka när picklet la vi mer sing arm vid för vi är till nästa ämne. Ja, nej. För att understryka det här, att det var inte teacher Tomenheim med Olof. Paul Weije som ser kunder och öknen, han säger att okon törvar 300 miljoner kronor för att föreska hälsoverket, sjukhusverket skal vara dagfört och hade vi till utländska. Ja, tack för det. Så för vi är till nästa ämne. Det är räckvidd som för året till ett ämne som heter hur så hjälpa av de vakaste i samhället. Gör så väl, Regve. Ja, politiker är ofta öliga osamder, men det visste så att alla vi bor är öliga samtrum att välja blade vidare. Man ska alltid, men det som jag fokuserar på nu till gus vi hjälpa till en vecka så tar vi också om fortjarliga. Alltså det som är fortjarliga ytla fyra. Jag valde det ämnet i halvdiga folkalocken ofta i misskilter då det kommer till blade vidare. Nu nämnde jag lika att vi ska filtra vid till Danmarkar och så beina vi in så var med på klar och skilt att folkalocken nämnde när kom till. Det som folkalocken vill är att självande skulle ötla det gott, självande skulle det vika så i samfunnet ha det gott. Det är bara månader att Gusman gör det. Vi säger att vi måste anse efter att man inte bara för ut och säger vi har några fattiga folk och vi gör dem pengar och så väntar vi att trobladjen löster. Vi måste göra kipaner så att folk inte klarar självt att lösa sina trobladjer. Folk inte självt klarar att tjäna pengar så att det själv klarar sig i samfunnet. Vi har gjort det så måste vi eller ett tilltag man kan göra är att lacka till skatten så att det får ut tjäna några pengar och ta några pengar bruka. Ofta är det barnfamiljer som har det trobult. Då ska vi göra bättre barselskipaner. De ska lunchas och ska göra så att ja, vi kommer in på barselskipaner att man löter. Och så ska man nästan göra det så att det är lättare att folk att bygga. Här säger folkalockren att man ska ta MVG av Cetus av bygging så att det blir 20% billigare till att bygga. Och detta gör eisen till att det får vara lättare att bygga eisen och det har byggt. Tack för det. Så för Villas året först till den Vimmersink. Ja, Ta Rekve han nevner, han säger att det är hjälpa tøym som är vajkas i samfunnet, så vill de inte först syfte också om de som var ett land för fortfarliga, men det är Robert här som man inte vi. Först syfte så är ju också bötnarna, det är de som är de mest sårbara. Ska det komma in till som räknar nämner, ja, så vill jag säga att sjående skulle folk ha hjälp, och de som är ett fyra skulle ha hjälp. Men några tog som har allra störst tydning till att folk följer att de har ett virus och det är inte lika mycket om det gör. Vi tar en folk som får ja, vad ska man nämna det är inte så populärt ord att säga men de som ofta när vi omtalar som bomsar eller de som har alkoholtrobläggar eller de som har omkran trobläggar de inte att få pengar bara för inte de inte att arbeta de inte att göra några fyrda och det är åkara uppgåva som samfälla att ösna lofta tajmon som är ett la fyra på tamatan och göra tajmon mining. Tack för det, Vilas. Sigfrid? Ja. Ja, det är det definitionen av den vågar så. Jag var också för nästan rätt ur ta i 4 gånger på. Center på bottnarna och kanske det som särskilt har särskilt antarvarm som slä. Inte ja, och familjen är de här så hjälper vi ta emot. Tutningen är att vi alltså tar gøyrander som och det är synd att det vi inte människan att vi inte att det är att öna hur man ska injaka. Men då det kommer fortfarande John är det ganska åter barnfamiljer vet att hjälpa och det kanske att och hinna ända ta du pensionistan där här är det något som har torr för vi får ända röka samman. Är det just nu men här ska det just att rätt. Så jag vet inte hur jag vet det. Ja, jag tror det.
tog vi då så att det är ett övermarsk. Man behöver inte stretcha det helt till en minut alltså. Olaf. Ja, jag ser det samma som hinner som är tog det som ett upplägg jag räkvar var ett annat inte det ekonomiska vojka men mer till att Jesus som är särskilt en törv i samhället. Och tog har vi fyra med på att ta som mer till som är särskilt en törv och nej. Och i samhället det var ett känt efter gusset till färdigt de veikast. Det ser man alltid, ja. Og tog skulle vi vite alle de veikast, alle de hjalt som vi kunne. Og til skipa sort særlig til mina i skolen her det var hele 46 til omsorgsjære i år. Og man tog bare en flokk inn til å se 25 og sloppe inn. Og det er ikke for løyt. Og til det at alt her var rett til en innhjeldsrykan gjerne. Og jeg er ung vi særlig tørve. Jeg får vidkjenning som menneske, skapa menning og trivna. Tog ungefär. Tog ungefär något. Ja. Ja. Tog är alltid vi ska hålla fast vid det att utbygga skibarna. Tack för det. Tortor. Jag vet nu är det blir det synte till fostat det ävne till att om man snackar man om pengar snackar man om allmänna vojtingar och konstruktion men vi kunde lucka få lödla vänta till att rattarna och räcker för år i attor så. Ja. Det är så väl Tortor. Jag är fyra jag mer på hit men det gör inte. Låt dem bara ta som pengar. Och det var en avvärd sändning i Sjönvarpen för inte längre tid så gärna. Och här kom fram att hela personen under fattakarmarschen är vuxen. Och vi hade ett kvar talan särskilt om. Här blev det sagt pura grejt. Och det är särskilt hela pensionisten som är vuxen i bolsjen. Till dömes får pensionisterna 2 månader minne om året en kvart här pastor var i 2019 av samla och kökene, säger hagfröjningen Jon Johansen och i hesare samröven. Och då säger vi, då det kommer till pengar, ge pensionisten till attor som är tidigt från dem. Annars, Steingrim Niklasen, han var skald, han yrste näka, som jag vill ändå ge här. Han säger detta, i samband med det veiko. Under heimsens solna ganje, sida fjona ännu manje, teg i vera kalla veik. Ongan laik i livsens talve, flyta teg av egnan alve, kvar vil flyta tarra laik. Til okkar uppgava, som kommande helst alle landspolitikere, er flyta tarra laik. Til okkar huvudsoppgava, å være tjänare i så måte. Takk for det. Ja, tack för det. Begynte jag lukka att ta som talv pura och provokera. Så räcker för år i attor. Ja, det som vill jag säga aldrig väldigt skilja gott till det som att man kommer här till att man inte ger pengar men helt röjna få folk ut av samhället. Öll vilja göra en mån i samhället. Då skulle vi röjna att anse efter att inte ge familjen pengar så att det är nästan en sovputa. Man får pengar om det är öliga trobult att släppa av efter vi folk som först har finns pengar och släppa att det släpper ut efter ur allmänna vision. Tack för det. Och som annars mer under vi märker klassik för. Jag har alltid att tölne som torr kommer vi inte helt rätt vi går inte pensionisten så det är alltså här är en omläggning alltså gör drottning omläggning och alltid ta i ser man så där omläggning till skran gå till skran efter månaden mer. Jag husar att jag alltid just när jag hörs tölnen det kommer an på hur man räknar pensionister och kvart man tar vi och så vidare men tar du? Det som är ändå ger här till en hagfröjning som arbetar hagstånd i haven. Om det är rött eller inte, det kan inte garantera för det lika så lite som andra kunde garantera för det att det inte är rött. Annars alltid visar bara till att det känns pensionisterna uttalas från landsfälla pensionisterna vad de säger om stövna till pensionisterna i det. Ja. Och jag också att det kommer kanske syndrom på oss när man snackar om fattakrav så
som säger att pensionisterna finns mindre att leva för och som säger att det finns mer och fattakra vad är kvalitet alltså hur definierar man det och är det av medeltalen annars så brottsutgör och vad det är alltså så att det är inte få något lust akkurat kvällt men tack för det. Vi håller vi förra bara vidare till nästa ämne. Och det är Villas som har ett ämne som heter förja för öll kvosse. Vi atleter till rehabilitering. Så väl Villas. Tack för det. Nu sitter vi gå män här och vi tar hörst näcka år och vi fär har näcka år men till känna Lars Larsen, Dyne Larsen han som ägaren och stånaren av Jusk. Han plattade alltid att säga att han börjar reklam när vi säger att jag har gått till på till Dyn. Och det man säga förbi helt det är till det vi just nu. Det är ju sammanslagaren just nu. Sammanslagaren inte till att förjar ska vara fri öll. Öll skulle kunna vara här ska vara högt till loftet och vitt till vätcha. Tui är ett likla år i välskronen till sammanslagaren det är trivnar. Da vi tar som trivna, så är ett viktigt öke till blir vi sjuk, eller blir vi arbetsför, så skulle vi så kött som görligt komma in på arbetsmarknaden, eller vi skulle så kött som görligt komma åter till en gerandsteg som ger ett meningsfullt liv. Det är det som man kallar rehabilitering. Det märker är att hjälpa folk åter till en goda tillvaro. Här har vi kundgärna om endurvändning från 2016. Här är fyrbyrjande och vedlikehaldsvändning inte tid vi för folk som är under 23. De som är över 23, de har tagit till sig väl av i Ronavik. Men de som är under 23, det vill säga att alla de som har Parkinson, skleros, Alzheimer, epilepsi och så vidare, de blir inte frisk. Så de har bruk för vedlikehaldsvändning för att få ett gott liv och det har de självande ringt vi till att de inte kan arbeta. Så tann kundgören ska brötas. Så har vi då just nu alla de unga som angående kommer igång till de har ett eller annat rejast vi. Så de får som möjliga och nekva tar emot de nöjaste rymmer av landen. Det är här inte tillpå till dig. Det är förvannalt. Det kunde vi inte acceptera. Det är simpelthen förvannalt. Här kunde ett uppskott vara att man ger bostäder som har dögnvakt så att de får hjälp. Sista som jag lyckas nämna till det är en djungla och folk jag vet inte och folk vet inte. Då skulle vi göra en borgarportal så att en och kvar som får en mäka som blir sjuker eller ett barn kan få in Alzheimer. Du har hela rätten det är det som vi kan hjälpa där i. Tack för det, Vilas. Sigfrid, du har 40 minuter till att oss om samma ämne. Ja, alltså det är rätt. Det snurrar sig om det är endurvändning till att få folk som kött ut att nu få en god gerandsteg som kött som möjligt. Och till att det man bryter murar mellan alla tar in så startspelskaner. Alltså det att du tar bruk för hjälp kurs det är salarlig hjälp eller alltså det bort som har torv eller att det också vill skäja att du har ett steg att vänta där till kostar du fast hjälpen. Och det här är så en endurmänniska står sett i Laxvik. Pengar är sett ut till att bygga något nytt. Men om det är nog, det har vi inte på nu. Välfärdsloven som ska avlösa forskarlåna, ja. Väl, hon ligger och bojar och här är nekva av såna ting som skulle komma om hon täcker allt. Det är skölta sig om nekva av det som vill ha sökna sätter i ro igen. Och det här var när jag vill få sett en gång verk så kött nu vi kommer till att. Tack för det. Olaf. För Karsten var en dokumentarsändning i Sjönvart nu. Här var en ung man som var kommen ettla 4 psykiskt. Och han var tillknyttet till Fountainhuset i Havn. Hesen unge mannen han är väl så väl 4 fysiskt att han är ställt upp till fitnessförjar. Så fick han tyvärr en psykisk sjuka och hon dränar i alla mig och makt ur honom.
det var något syndarla suttjana man där. Ja. Så vi har några tillbud som vi tar inte några tillbud, men vi har några tillbud som det kan do på. Och så vi ändrar människor det tydligen mycket att det inte vill lagt till att enkelta människor här det center i stöven, ja. Och själva det ska männast och ändra männast och prestischa förläggarna så han kan fungera bättre i samhället. Det är alldeles så gott hvis man har ett samhälle som kan luka till trejterna, alltså liv upp till det. Tack för det. Precis en minut. Tar du? Ja, jag är glad för det sambandsfokker det tycker att mål av rättan. Vi har ett flera områden mål och inte vi ska vara det. Det är rätt att det är en djungla och det känns det alltså. Mikrofonen hämta ner. Ja, är det mute nog bra? Ja, nu är det fram. Nej, nu måste vi börja nu. Tack, Olaf slökte gärna. Han är taktikare. Det gör han tar du just väl. Nej, prövar det var gott att höra villas och att det är näka som må och skall göras vid rehabiliteringen. Och det är en rätt som omkring att du kan föra fram att det är en jungla. Och det känns det att höj. Alltså, det är aldersmarsch. Och han nämnde det här vid Tjejtrus plus och det är rätt. Vi har haft en rehabiliteringsstall vid Röktarheimlund. Men det var för Tjejtrus plus. Så är det allmänna verket som har det som är mellan 18 och 26. Och så är det hälsoverket som kanske har det som är yngre. Och då blir det ofta en konflikter i mittels ner för ska jalta det som nu ännu för det krävs. Och det är man minkande att så ska vara en samfälla som åkare. Och då måste jag läs efter förskånläste allt som det är. Och ändå var inte att säga tecken. Det är nekva 4 månader, inte minst för kyklingen och lusköskarna till kyklingen själva. Men eisen för samfället som helt. Och vi tar att det som han som är rakt kan komma kjötar ut i samfället i atter. Och så är vi inte att glömma tillböjen till bötten som har törv av bäg fyrbyrjande och vedløykaldsvendingen och endurvendingen om så kan ska vara. Tack för det. Ekve, vi tog 40 minuter. Ja, det är nog att sam trubbla ju att mangla pengar i hälsoversionen. Och så rör man att lösa det ringas och trubblagar när man rör slash eldar och så kör man ånga då nyer till det som inte är ganska lugga viktigt. Men i grunden är det en öliga område pastor. Hvis man inte teker det på en vägen så blir det värre till folk någon och så blir det värre sjukare och det kan jag vill säga att folk blir arbetsför som väl att kunna göra en större mån i samhället. Då är det öliga område att man sätter in tuljeprocesserna så kött att onkel blir per kan skäga eller ett annat så ska man på det beina vid natur till ändvändning. Tack för det. Jag vet inte om grannar om vill säga några vimmersningar eller något. Jag också om att akkurat det som samband nu är det blivit så generellt chock men ja och tar du snacka sin drunk forskar betala och kvart så men är det något som kvar ligger det bäst är det kommuner som skulle och där har vi ju expertisen vi nekvon för runt ett lärda sjukhusverket som ska livtäcka eller allmänna eller kväsk. Tar du? Ja, det ligger Det är ett årligt skriva i 2016 om allt det här och pura grej tillmäler. Och här är det vill alltid vara så läs att en pastor kommer att ligga inne i sjukhusen. Det här säger sig själv. Tar jag med till en kvinna vid inlögt bara för att ta döme vid apoplexi eller hela blöing eller vid blodpropp i hela någon så må han vänningen att börja vi föra fram här. Men ständigt att lockon så att det hela livet och i när omkvarven här borgaren som hever hämtat hörven bor. Det vill säga i kommunalen höppe. Men jag vet att vi kunde inte bara övertäcka från landet och lägga det ut av kommuner utan att kommuner får endurgoldet här som nu ena för när tjänsten kostar. Du så för att det händer till det skatteren lokalt rycker upp. Ingen i om det. Men i halde för att få en goda tjänst så är hon kan gott ligga tjänsten själv kan gott ligga under trimon hatten. Och i mån till
hver han som har bruk for det bor og stater. Men inngången til tjenestene, hun skal være i kjøkken ena hår, som anker nevnt her i Asnian. Takk for det. Sigfrid? Jag också det som pengar till manglar säkert men näcken för när det och sen brukar pengarna rätt alltså och bara det att man ser den ena horen eller till skipan är att du inte ska jogga näcka i ska skipan det är väl möjligt att man brukar näcka pengar här näcka här men det ger det mer men eller du kunde samskipa det redan bättre så pengarna blir brukt för något där och en problem som har varit nu i samband med välfärd och skuldkomma det var mellan att kvar teker som man säger kommunlagna skipan över just nu och det att man har också så det planer i kommunen och då är det inte ska fortsätta om det som det var en problem men då kan det kvalitet kommunlagna yngst och att kommunlagna skrivs så när det är kommunlagna det är inte allt annat det är en problem som vi att få att det jag Okej, tack för det. Vidas? Ordentligt dåligt att höra att alla flockar taka pur under vi att heter när vi ska göra några vi och är samtidigt vi tar det om att sjön det är när kvalt ut här må vi göra sjukhusen först och främst. Detta är några som kostar, det vet men alla samt om att vi nöjast att göra det och självande så för lust gaskerna och glädjen vi är vara till så må vi då ösn röna få det ut till kommunerna så lös att folk inte vara nöjda att vara region urbikten eller att lammarska ett långt härstans. Självande skulle vi röna göra det så att folk kunna vara här till komma fram. Tack för det. Rekve? Ja, det är öliga brakt an på hva feilar kyklingen eller till som kommer ska. Men det är samtidigt att kommunerna alltid är bäst. Ta det kommer till dömsus man ska finna ett varstarv så det är neglattare till en kommun att finna eller alltid en kommun är bättre till det. Så mycket som möjligt ut i kommunen. Tack för det. Så ongen hur mer till hattar så för vi till nästa. Det är Sigfrid som hur en idrottsgrupp som heter Förjar som Hamsens bästa badnaland. Tjusväl, Sigfrid. Ja. Bøtten og ung er og dyra bästa tillfångt i land nå. Och tog är som bäst öliva vi kan göra det här i bøtten og ung. Och chattnan Hjalmar Hoxson är att allt bøtten utan mån kvar en höjmedek med år. Skulle jag som ägång och möjligheter till att mäkna gott liv. Och tar vi snack om att Förjar ska hans bästa badnaland så kommer man också in av flera ökar som har varit framme i Välsryd någon. Vi samma säger att ösn är inte stitta arbetsvikna så familjen för mer tog hemma och här vi kommer in och arbetsmarknadspolitik. Vi bostäder alltså vi menar att bostäder vi skiftar ösn där kommer något här och det är en försträtt för gå om partner och trycka om partner när familjen har en bostad. Annars kommande årene så vill vi drafesta hälsofröje, nomsfröje, undervisning och salarfröje för barn och ung. Och det största salarhjälp för alltså bäge folkskola och minaskola och det ska vara outköps till barnen få och ungarna få salarhjälp. Barnsförälder är långt. Vi tog ju 8 veckor för det här välskoje och det är inte då ska lunchas än mer. Och så skulle lösa några så omsorgarna där vara till vatten upp till 20 år. Där kommer såna här i Grönland. Och vi stämper att det var hans bästa dagstonar och folkskola. Här mittlandar skulle ha minimumsnormeringar och och barnagationen så vi tror att allt är nog av vuxna och barn ja, och som samfälla så har jag ofta att ta en barn och föräldrar som har särskilt tar stol och att allt är sammanhängande tjänast först som går där. Det är synd in att hit det hin ämne som har varit framme i kväll så. Ja, tack för det. Tack för det Sigfrid. Olaf. Har vi något till vimmering? Ja, jag håller själv att i Färjan är ett av bästa landet att växa upp i. Men självande är dömer om alltså hvis du har Lunch button vi säljer tarve. Här kunde man kanske hacka
stål i Badnagari och i skolan så är det att Badne vid en säljen stål skulle haft en stål när säljen törven har haft en stål chasar mer än man har nu va. Och Barsels Arlov det hacka upp i 48 veckor och det är sällan det första tröjorna att man har törv att vara samman i Badne. Så vi inte glömmer att det är det dyra bara så tillfällen som vi har. Det är det som kommer att ta upp. Det tar vi fälla från. Tack för det. Torter? Ja. För som heimsins bästa badnaland. Jag kan kanske börja med att fortälja, jag vet inte om det vi heter utanför det. Alltså, till längst sedan åkara ängsta badnir, gammalt ett runt. Men jag kan fortælla deg til, jeg hittar fram vid glädje med nøkna blå app. Og det blev vi i november måned, og i december, og i januar. Fantastiskt, da? Ja, og selv om det, selv om vi kommer til å bli år nå, vi vant dere nok ikke noen 1-0 eller 3 sigrene. Så jag lyser till vi AHO att det som gärna flocken kommer vi heimsins bästa badnaland. Och till lika som att heimen föräldrarna då så lite finna till oisen här. Här vill jag sagt att det är menar till att det är men det som jag menar är det bästa för barnen. Det är till att mamma och barn kan vara sån examma som gör det först och kurser det första 2 åren. Till ungen ivi munare sal om det. Och så får jag lova med att endurgeva näka som är så skila gott sagt av en ungare Ejestam. Hon säger detta. I häti att samfälla hur bytla in och i okkon att det är normalt, rätt och sunt att skilja mövor och badnät. Att det är normalt att de gråt efter föräldrarna första tøyna, men boja nu, det blir bättre. Så spyr hon, bättre för kvann och när. Hette hever steg av Facebook och Rand och Rolandsdötter hever skrivet. Vi är så pura samt vid henne att bötten i hesten altrarna skulle ha haft möjligheten för att vara hemma långt störligt och tog eier barsels farlöjve av lunchast. Och vid här har vi skått upp och att det var långt vi finns syftet till 5,5 veckor. Tack för det, Torter. Det har man velat rätta gången i hesten för. Ja. Rekva? Ja, nu vet jag om jag ska ta alla sövna som är ojon. Nej, vi talade att de visste att jag bött någon i ölområde. Det finns 2 år i ölområde. Och jag hade till alla festklockan att säga det att Barsels tojen ska lunchast. Till hade vi det snö. Och så hade vi det att 18 år att ta föräldrarna börjar för att arbeta så ska man kunna börja spekla arbetsmarknaden. Så ska man inte missa fullkomliga samband vid arbetsmarknaden. Men man börjar spekla så ska man eisen för att hemma till bötten. Så bötten eisen får en spekla tillgång till badnagar och annat. Och så alla läsningar att föräldrarna skulle ha större frälse. Hvis man inte vill gå badna i badnagar så ska det vara möjligt för kommunen att ta pengarna som akkurat nu har brukt på som kommunen brukar på badnansing ska kunna fylla badnen till att säga föräldrarna skulle kunna få att ta pengarna. Och så är ett annat som är nog så aktuellt hos er eie som vi då näck bättre att täcka emot den badnen som kommer till landet. Är det vid allt för vanligt. Så här må vi sätta in. Tack för det. Det var torst om Rekva och Ojon och Torder och Sikron och kom med och Paul. Det är förbigått. Nej, jag vill bara lycka nämna att vi vet att vi döjer Emilie Victoria och 500 gram tar ju Victoria hon blev född till alltså tämligen lite. Ta blev bandsporar farlöve till Paul sett från tog det som tar var fötter. Det vill säga 12 veckor för tölja. Hade vi bott Ammarsta så hej Paula Finche 8 år från terminstatuen per baden. 2 år. Så här är absolut nekv att förbättra. Tack för det. Annars var det faktiskt tog turn till att
Tack för det. Att det var vill säga hej faktiskt en minut hvis han vill det alltså lukka som det var lukka stort turn till oj runten som man säger ja. Men hade så van så först en minut till att så först en minut till att komma vi när knappt så personliga så ja vi begynner med det. Det gör det. Button har sjön det rätt till en tryggan uppväxter till alfa och omega. Hemma till grundsteinen till buttonen och här må vi som föräldrar sjön det ta apert. Får vi att searcha vid för att ha ett tryggt och välvirkande hem så i alla fall en god chans för vi vet att få välvirkande och trygg bad. Att annat här så kommer det allmänna här har vi dagstonar och skolor självande skulle ta vara så goda som möjligt och vi skulle ha så goda startsfolk som gör det så att de får att han stol de har uppe på det och inte minst så att de har förlägga för att lofta ta imon som här var ett land eller fettla center vi så ju nu så skulle det också minnas till att vi ser det kanske oj vi känner väl till att här kommer button är stans fra tejpatten skulle också ha stol och hjälp så att de komma så väl som möjligt in i detta förska samhället också. Tack för det. Och vi vet om att det gör några hotlarna vi märker. Går inte säkert du har åtta lukas som även heter. Ja, men alltså vet alltså vi har alltid samt om att det så långre battenspår för det. Men ja, det vi ska väl rätt. Och i allt allt det som man också lägger upp till som vi har lagt upp vi ner omsorgen av döden. Det är faktiskt helt batten i tjejer gammalt och det är som man kan bruka till möjligheter och trus att snacka om. Här i alltså det är ju bara föräldrar och alltså det till familjerna faktiskt är väl om batten. Så visst man hur tar det var örna föräldrar att ta batten så är det till det just vi annars har det öliga viktigt att vi minns några mer som till batten gärna och faktiskt också när äldre och så tar det då. Vad kommer här till då? Det ja. Tack för det. Tortur när vi märker. Ja, till vi att väl möjligt. Han må styrkjast. Foreldrene må hava en større velmøveleika. Og det er til nok bare vi, myflokker og folkeflokker som samt om, at peningeren, hvis foreldrene vilja til, så eier han at skulle fylltja badnen. Hvis foreldrene ikke at være heima og passa sine badnen, så skulle de få til samsøgning nå som en av feriener de har rett til, hvis man brøyter lovene og regelgjørende såleis, at peningeren fyller baden. Han vel måler sin eier være. Og så er det en område som onkel nevnte, som er grundarsteiner i Øtland, til heimen. Men jeg har ikke møte to i kjølvann at foreldre får mer tog sammen med bøttene. Men jeg halte selv at det tidligst, altså munarver som heter största fotnummeret som Tjåsflokkeren og Janarflokkeren kommer vi, heter her vi at nyesette sier fra at her vil jeg nyesette arbeidstøyene nyra 23-35 og tøymer og vikene. En kilamær som Tjåsmær, med gode viner Toppe, han råkner det ut. Han sier at det kommer å koste 1,5 milliard. Hvordan er alle tid å fortje hette om så skal være? Og hva en garanti her og det fire er at om arbeidsvikene vil stitt, vi trimmer Tøymon at hon får brukt til det som det husker at hon og hva vi ikke om månen hvordan skal det omsittas för att det syns spåren och allt men ja jag skiljer att det är öle relevant. Att det är relevant absolut är det relevant. Du heter en part av det hela och det ska fortsätta vi kunde inte fortsätta allt. Det är sant. Du är helt säker mer utrustnar vara pengarna skulle komma från Stennes. Och hur skulle det komma från? Det är ju säkert för en lösning på allt. Han har tagit mikrofonen Nikus. Jag alltid att rockna sig i teacher ur skövon eller det är säkert rätt att det är logiskt rockna sig helt. Du så snägt du mer och det kostar så snägt och då fallt det vi tjejer till oss. Men det är alltid att rockna sig helt inte visst du då stöj under det är rätt. Alltså att du ska inte så det tror jag att man ut du ska inte sätta folk in arbete och tror jag att man där. Så här vi har då alltså det är som stöj ligger i sån här. Flest av alltså kanningar visar att erfarenheter visar att i vanliga arbets som är tøymalent och såna att
folk lugg effektivt och tjejer ut man som 4 timmar. Så det kostar inte att göra samma. Men vi beslutar badnagar så inte eller ta ansikar och inte här i fallskoll och här du har normeringar där så det du ska alltid onkarna vara där så visst att du lever så många onkarna kom in så det tar ju mycket det kostar. Hinsbäringen ligger så är nu 20 grader och alltså ta folk är mindre strongt. Så det jag vet inte akkurat vad det kostar men att uppskottet kör inte på att det ska sätta sig lite nu till vi tar ju inte törva mer eller vi tar arbetsmed och vi tar inte arbetslösa. Så men till ska man för så utan då man ska fira det så att det där kommer väldigt då det är klart. Tack för det. Tar du när vi mörsing? Så ja. Alltså intentionen är god, det är just inte. Men jag skiljer så att det är som bara nysätta 6 timmar från 4 timmar. Det skulle faktiskt göra det samma arbete som det gör det arbete 4 timmar. Så vill helt föreslå att till att hellre bruka pengar och sätta äga folken. Nu tås ut från röntgen som jag har haft innanför en stån vid Negvun stadsfolk. Som strujas och det är nog det samma som ger sig galtan i författnötje, äldre ötje. Här arbetsbyrån är omätliga tung. Så tajmas nye sätt arbetsviken i tjejträd och det vill skarpt. Hellre sätt in flera stadsfolk om så är man inte att bruka pengar till hese ändamål. Det pengar, det har kostat det, oansett. Tack för det. Räkve? Jag hade att politiker skulle anse efter att inte blanda sig på i sådana vidskifter att de har arbetsmarknaden finner till. Jag hade att det samma att vi kommer till badnansing att politikerna må inte halta alltid vita det bästa lösna att folk skulle arbeta så snägg och man är bara en möjlig garanterar i badnagar. Det må vara ut till folket att finna sina egna kipaner så kommer goda kipaner helt säkert. Så det kommer bara folket inte bara på politiker. Tack för det. Jag vet inte om det var samband med minimumsnormeringen där vi badnagar men så att det ska ha nog folk till badnagar till det som minimumsnormeringen går ut på. Ja. Det är alltid nog folk men att det inte man ska styra inte politiker så styra badnagar nej det är helt säkert. Ja, hade man kan säga hade två imisk två imisk dilemma att vi arbetstid eller vanlig arbetstid jag fallet det är ju i Atlant i Brian Camp som man säger inte bara pedagoger eller sjukhusföräldrar eller vad det är. No, vi hade vi se att där jag vet inte om alla när vi märker klatter. Ja, det kan något som är här som vi har haft såna trubbelagare och det är nog snäggt tillfälligare av främmandon rymnast inte småbarn men barn som är några år gamla och de vill ha stån föräldrarna knocka arbete till föräldrarna och det är en troblöjtje vi att vi maler och öron så att det kan slåsas in i samhället och här manglar stol och olika mat. Tambut absolut tacka fatt på. Tack för det. Räkva? Jag hade det kunde vi skilla gott att när att man sett i ankran så lukar som tar vi på på så kommer en hälsosyster ut och kan ha ett eller right hur det ska göras. Så sa jag när vi skulle sett folk så läs att de bötterna som kommer till landet att de får välang eller föräldrarna får välang och i Gustav gång 4 i landet någon att de skulle lägga detta att Gustav kunde lära till dem förrest och annat. Tack för det. Vill Larsson när vi märker? Alltid att vi tar ju att för nya lösningar av credit här på för det första har vi förestånd då i synk 4 utlänningar som kommer och öje skola faktiskt har haft stol till tejpaten som kom ner jag själv var här i tror jag 4 månader vi menar skjuta så här alltid är att öje gossar och energi en insats. Tack för det. Så alltid hatta var nog om hatta ämne. Så är 8 efter det är Olaf Fröholm som har ett ämne som heter bostadspolitik. Du först 2 minuter till Lukat. Det är nog det blir så blött nu att jag vet inte det här alltså jag kommer vi till Bluesnick play där. Ja. Ja, det är akkurat anbak för ska hjälpa oss och inte hjälpa oss men det är alltså vi har omgått till vers några uppbyggare i landet för. Vi är nästan 200 000 och talet vakt näkt det senaste åren.
Arbeidsløse er metlagt, og føringer flytta heimater til dette deilige landet, til det går så vel. Alt det så vi skulle vi til gledes om. Men det er jo sett øyelig trusht av bostadsmarknaden. Det er nesten umulig til la og milen til å kunne få også byggvøy. Og min savner for fram, de fleste vil bygge i havn og her nær enn dess, og etter en kjeilig gang til landet vil nekk fatakere av det. Det var flere som ikke bygge ut i landet og snøyre øye. Og det så jeg at bankene tar vil ikke gjøre hakere land enn det som sverrer til trutjaferer og en årsinntrykk. Og det strekker ikke lengt oppi det, ja, budskapene som vi har nå. Og det er nekk lettere å få land i havn til at her slipper du alltid av husene, her er det hoa lønner og risikoen er ikke så stor. Det er så jeg vet selv opp at vi bytter flere bosteder og loder kring landet. Og bosteder finnes ikke løy at bytter 200 bosteder til, men det er nekk for løytet, det skulle helst være dobbelt, pluss det som det er private bytter. Her kan fortsatt si at utskriva landsprøv, vi trykker i urbønnen. Kommuner som nu är här och hemel till att bygga äldre öböver. Men det skulle helst lösa en vigilaj eller byggt alltså vanliga öböver. Och så är det här om kommuner gör att täcka av möjligheten. Byggas ska heller inte så marglat sätt. Det som byggas så störst och flott. Men det kan vara till unga flytt och i det kommer att lära sig att man läster och annat. Äldre folk kommer så flytta ur ner stora hus och in i vanliga löj och över. Så att här har inte vi lika halt. Här kommer bara en husavörare att omvalla vi så legala. Tack för det. Tortur, du får ta med något att ta som bostadspolitik. Ja, det är fortjänsten som är en stor trobladje. Och som Olaf säger, så är det trobult till folk utanför havnarna att få lån. Och det kan inte vara rätt att penningastavnarna händer något och runt och vidare och föra folk att bosätta sig av bygd och så att styra bostadsminstern i förrjun. Det kan inte vara rätt. Och jag skiljer så läs att Olaf han teker under vid uppskotten till miflotchen om bostadsbanka som akkurat teker hatt för det samma som Olaf nevnte här, vi får tjänk. Du läser ju här, ja? Nej. Nej, det bostäder banke, det är självant det är ena, det är bara miflocker som har haft det uppskottet. Och tog är det fel om att han nu hävt det. Och det ska inte skilja oss nolla. Här är vi stannar vid pura samtidigt om någon annan kan skilja oss. Men är för att lycka täcka ett här och brukar det sista halva minuten jag vet det är att 20 sekund. Har det är 194 personer av bojelistan till allmänna versen. Jag har en badja som de känner väl som heter Vilmond. Han bor på Møyren. Han har flott bostad tvärfärna nu upp på ett år. Hur har han gjort det? Du högast allmänna Malarai har haft 200 miljoner att göra gott vi så är absolut inte hänt och i tog områden som han nu bor. Tog må gång komma attor och bostäder vi må komma i rättliga till hemmen som inte klarar att tala sin egna sök. Tack för det, Tortur. Ja. Tack för. Ja, det är inte jag så att det är stora erbjudningar. Bostäder, de nu just frågan till hemmen här ser där att det manglar ut vid 2000 utbor, vi får nökta törven. Vi talade att, eller vi har ett hosskott, att man kan göra MVG-frukt, som jag var inne i affär. Och det vill säga att hvis en hus kostar er 2,5 miljon, så får man 1,5 miljon som landet tycker in i lötene till MVG. Jag vet inte, men vi är inte så vi på att man får som landsmyndighet och stolarnöken som inte är skilagott, som bankar inte alltid skilagott. Vi har kritiserat bankarna till där givet för neklån. Nu får vi in och säga att nu är det bankarna som har feilen i ötlån.
nu skulle politikerna se hur bankerna skulle göra. Vi må anse efter inte att låna att landet läner ut hvis inte är skilla gott. Tack för det. Villas för 5 minuter snö. Pura samtidigt, det blir väl till att göra en bostadsbanka, men en vans kan så vara att om ett land händer så allt det är för fallit. Ja, men så hänger det allmänt på att det vill säga så släppa skatteborgarna att betala för tehusen i Östen. Det har själv betalt sin egna hus. Så är det något att betala. Men jag är mest intresserad i bostaden och i utgärden. Och hur är det så ringt att få futching? Jag hade vi skulle också minnas till att ung prioritera kanske sin drömsen en förälder än jag gör det. Nu är jag också gammal så jag kom kanske ut den klassen själv. Men det är inte att färdast och tog här att det kanske kör det samma hoen till att pitcha på när men vill jag gärna löja. Tog alltid att kommunerna skulle på så är kommunerna kunna släppa att pitcha löj i boer till börja rätt så och det ska själva pitcha så är det kan brukas till att lösa det som man sällan törv. Annars så är det som man kan göra som i alla för den här hjälp månad på att på nu till här är så näkt tom hus alla stans. Kunde vi till dömes givet time som äger husen en skattefri intag av löjene till första vad var det 34 000 eller akkurst och certifiera att här som det löj ut har inte träckt i pension. Så var det en hus som är tog. Tack för det. Sigfrid. Jag blev det så dropp i snart. Det är kasum. Chatten i familjen till som bostaden och är det sånt öliga tydningar vi och öliga sån sorts jag kunde mycket förvikt och som heter är två delt att det är bara att de flesta vill jag bygga i havn och här är sånt det snacka bygga i eller det är helt ganska snacka hus runt om hela sån och de fortsätter i parten man får inte lån ut det byggt sälja. Alltså bostäder har vi byggt kan komma till 200 andra utav första och vi bostadspakkan som är liggande och så är det en 600 trätt men stadigt så manglar rättligen ägg. Alltså det som som att helt till kommuner som man säger kommuner släpper oss nu på i bitcha som man röker till långt och sånt där pratar till bitcha så ut men vi rocknar ju som vi an MVG hvis man MVG fritekor bitching till allt och det väl och som är ganska hjälpt det ganska särskilt havnet allmänna öjerna öjder var byggningen som stanta och färrast och inte var byggt ganska att vi spelsteg fick möjliga se några av de byggningen och stant och göra lota upp och så att det kan också näck som man inte tycker att vi gör. Tack för det. Ja, jag hade så alla för och krummärsing så förhandla först här. Och så jag menar att nu måste rätta mig vis jag förskriver men jag menar att 15 kvar öbo som bostäder bitcher ska öronmärkas till folk vill sälja torv. Det är det som tar det kommer in då. Så här är inte inte görs då. Men är faktiskt så lite mer skattarna. Det är ja. Tar först och så vill läs. Ja, det är rätt. 15 år så hade jag sållat sig skilt isen men till helt andra torror är tås ju om tar vi tås ju om att bitching av vardom bostad sampolen bostad vi mera. Bättre svala 20 och förlägga kört och så vidare. Men det som vi skulle säga att det var här är att torvorna är framskriva till 1200 bostäder att träd innan 2024. Och all eja och jag landet som är så rukt det har rätt till tak över hötte. Och folk skulle själva det ha rätt och möjligheterna bygga utanför havnen. Och det att säga att vi inte skulle få igång vi näka allmänt stål till att lösa den stora torven till att bankarna inte alltid har varit skilagott. Det är slett samt vi. Till bankarna har ena fidus till att tjäna så nägg som görligt till tar som äger bankarna. Och till några helt andra företrädare bankarna arbetar under. Och då är det slett inte spännande för det. Det är en god oilöva att göra oilöver och i bostäder vi skifter. Tack för det, Tordur. Villas? Bara lycka lägga till att ta i sig till att ung kan ska rävfästa sin rörelsen än kvart i man gör det för. Bostäder och pengaståndarna säger att det hus kostar det samma hus, det kostar ju 15 och i forsen och det kostar omlöj 20 årsverk. Så förhållsvis så är det omlöj det samma. Tack för det. Räckvärden över Mörsing.
ja, det är åter till att det är bitcha. Sean, jag vill bitcha, men minnas till toina gänga upp och ner. Alltså det är inte öle länge sedan, det tog år sedan 2008 var ringa till så sätter vi kröv till bankarna. Bankarna vill ju självande låna pengar, visst det är rejält. Det är bara inte så öle rejält akkurat nu ut jag byggt. Så jag hade inte skulle få ut att låna för pengar, men skulle helt göra det lättare och billigare så den är pitcha. Tack om gör vi att jag kan MVG ifrån. Tack för det. Hej Olaf, tacka samman om eller? Nej, jag vet inte om det. Säkert lite vimmersing. Okej. Och ett annat som kommer i nu som kan bli en eget hopplöch kan man säga. Det är alltså det ungårsliga hon går ju på just nu att som gör det en dyrare jag bitcha nu då ska det som allt vara grönt och tandpolitiken som inte kommer in här helt att nu är det nejen och mankeln på fotching men det ska också vara en allmän politik om att det ska vara grönt fram i år. Och det gör det bara en dyrare jag tror. Så det är sannolikt. Ja, tack för det. Alltså vi må ha omkring banan att veta så det andra ver att där land och ska då i så tror jag att här är det vanta kaos att allt ska byggas klossas till havnar är bygga. Tror jag alltså det som mycket är alltså i arbete havn och Karl havnar kvar någon så där och det är alltid ett problem. Så samhället blir så såna fatakare hvis alls havnar sig och i middelen centraliseras. Men så ligger skøyta sindra teater på her at det blev brøtt nu och i för en år sedan att den skattefria intökarna privat och längthöjar utlejan hon har hackat ur 25,000 upp i 100 kronor mer. Till slut sälja för det att folk kunde leja ut till folk som inte har byggvoj, ja. Men alltså intökarna av Airbnb, man sätter ofta till ta upp mötekornören att folk vill slå ut till att få marbors ur Airbnb. Men det är skattat som vanliga egentyg. Så hvis du først har en 100 kroner skattefritt i leieintryk, det är lockant. Det är sannolikt. Tar du en liten vimmersing? För jag kom att lite i bostadsbanken nu. Alltså vi kom inte vidare hvis vi inte finner en lösning nu och det är kött. Och den äldste sonen av han bor i Grönlandet, akkurat köpt sig hus. Och här har den skipan, så långt måste du ha näka av kontanten till att du ska köpa hus. Men här har den skipan att grönlandska landstyre och kommuner veita upp till 20-25% ränte och avdragsfritt lån i 15 år. I 15 år, för att hjälpa dessa unga folken att komma igång. Och jag hade vi skulle hitta efter till bära och i färgen här man inte häver till allmänna inne att hjälpa sig att sätta fötter under egen bord. Till bära i färgen. Och i norra hävde du i Osland och du hävde i Danmark och du hävde i Grönland. Tack för det. Jag hade att detta var det sista året i hesen parten. Vi kommer runt om 5 ämnen som välen jag valt. Inte så jävla lokalt äntligen det blivit. Det kanske det var 17 helt. Och tar vi då en spårningar från åhöraren och så vidare. Nu hade vi tagit en liten paus och börjar efter om en små 15 minuter ganska. Nu har väl en finns lite sagt att ta som det som det har det gått vi och det har hemma varit ganska och nu har det så lagt upp till att hvis onkel har en spurning eller ett ämne som du gärna vill ha omrött så så möjligt för nu och jag har en mikrofon här som är sjömar på klostersen. Point. Så vi tänker hur att en hunter uppe här uppe. God kvalitet. Jag husker i första spåren. Nu har vi borgarskjøv i tjej i kommunen. Og det som sast, jeg vil ha grøtt rundt i kommunen til jeg nekv til å si at det var en politiker av valgtan av løgtinget og i søgne kommunen.
vi såg att Ingolf har i fjällmillen sagt att det kommer ingen det kommer ingen människa kvot att alltså Västervån är utan det var för han Sanddeutschen har haft stora firmor ofta de äldre som lagt det ut och vi vet att det och så vidare. Kvärt kommer vi att märka i Öjs kommun ta tid komma tänka. Tack för spurningen, Ekvan. Och I halde vi tackar bara som rättsföljd och tortor till första året först. Ja, alltså det som politiker har inte till. Det är lov och lov för nek. Skjønner du? Och så har jag glömt mig. Gott. Men det som har nuft med i en avvis amon, det är att det har en ofordeiling kring landet då det kommer till uilöver som har varit gjort där og futjar av de allmänna. Eis kommune har ikke 8, ikke bare ta og Rauland var borgarstjørere, men det hele tiden. Og når jeg kjenner Eis kommune har ikke 8, og hokser med Eis netta bygdarai som nå sitter, vendingarstøyen fantastisk der nere, sikkert vi sykla flere for en vikene. Men det hendte for noen arrangørene, jeg hadde ikke for briksleden, det som færdig. Men da ble en rossehandel gjort. Men Eis kommuna tid borgare her betalt og idrottarhøllene og skolan kvart øyra ur kommunkassan. Så hendte det Soria Sante og til vel undtime. Politisk kompromiss, idrottarhøll, hvor betalte landet, betalte kvart øyra. Hvor? Du tar här en tingman här som kallas Gerhard Logenberg som sätter krav och i möte samgången jag var parter av och tar efterlyck av honom. Och då är det inte lika mycket om att öka häver en tingman till inte. Och nu får jag fortälla näka som är inte har fortalt för. Och jag hade rest mig upp och fotlade stöd. Jeg skal si at jeg er helt ærlig. At jeg fikk nekvar avheten om å stille opp. Og jeg var i størlige, og faktisk vi er nesten kommet til at ikke at jeg må stille opp. Men så har jeg en fund ved Lashlin og i min flotjen og sier vidt der, jeg skal stille opp her i Norge, treite av at tid gjeva mer lyftig om näka som är nu färdig att se vid tyckon. Till det att Eis kommuna fär en parst av till allmän och kökene. Och så spurte tar det av kvätt krövhöje. Så säger jag ett krav. Och till det att en endurvänningarstö verur placera av matriklen till Eis kommuna. Det var rätt. Vi har snackat om rehabilitering i kväll. Det sa du där, det var i läge. Och ett annat är som vi säger, jag vill eisen häva att bjärgingafällare är som gör en mägnar arbete, fär pengar, jottajar av futjarlövene till en utjan båt. Det fick jag eisen det tillsökning om. Att Og ikke si at ikke. Eis bygd og kommuna. Vi har en mentornarlig arv. Dette kan gjøres en mentornarlig depel. Og vi har haft negv listafolk oppsøkende tøyner. Huxeberg Nils Kruse, Ole Eilstrø, Øssur, Jasper, og flere andre, og så skal jeg ikke glemme sikkert. Og her sier vi her, jeg vil eisen heva, lukka sånn som man finner gjerne jeg vil heva at det vil lista soundbygda eie. Hese tror tingene, søtt og der ja til, og hese færre vi da fremja, så fremt vi kommer og gjerne samgång. Og hatt det som
Bara grunden till att det stilla upp så vidare det här. Jag att inte allmänna kunde göra det, men nu är det just det vi spår så läs. Tack för det. Tack för det. Nei, jeg får ikke lov å nækka når løyes. Jeg vil ta hennes landet noen, jamt. Men, og jeg fattet at onker allmenne stående vi lagt det ut, eller nødje stående vi setter stående, allmenne stående vi setter stående, så er det nesten en kjallfelt han kommer, altså, alle for inn i Estrøydene. Men jeg får lov å nækka når løyes, altså, akkurat, altså, innenfor matrikkelen for en fjers, ta ferie i Vastøy. Ja, parsvis samt vi Olaf. Mamma ansätter inte lovan och blir jag hörde vi lovar så den politiker. Och så lovar en allt himmel. Mamma ansätter att säga att vi färger det. Jag helt man ska inte efter fär man en man och tänker så är det helt säkert oavsett vad det är här i borgen om det är näkare eller om det är flera så får man själv det att arbeta för sin öke. Och vi ser men man hittar ett kvar möjligheter stinga sig upp. Det är inte att säga åren kvart kommer men glöms vi allmänna stånd om till ett upplagt på. Tack för det, Rekve. Vilas. Tack. Frutja kvältet har varit till väljarfond i Etnene. Och ta kom den samma spårningar så det var Sigvald Zachariasen spårade det samma. Här var inte lyft om några som helst, inte lokalt. Så spårade han om akkurat det här. Och på 1 minut hade det kom en 20 miljard. Vaff. Jag säger som Snägrer har sagt, jag får inte att lova allt möjligt. Detta är ett löktingsväl, det är inte en kommunväl, men självande så har det stor antydning att ha ett ombo här i grannlänen. Och det som kan säga för att få alltså teckna en större mynd, vi har kvällastöjna. Här skulle vi självande ha naturgripasane. Och så lägga en turistdepel här på en så att folk utanför hamnarna fortälja hur vi gör här i Sundalänen och hur vi fär om naturerna. Det har vi höskande haft här. Men för åkorna öje så halde jag att ett som är öliga område till vi har näck folk här som har imesta strujas vi och onkel ma strujas för tejfolkene. Vi må ha kommunen igång, vi skulle ha byggt öjboer således att de som har särskilt tropläggar här, de kunna släppa bygga öje. Därför att skapa nekv arbete, bäg vi att bygga och vi lycka halta. Här ska vara stolar, samståndes gör flera öjboer som lycka som trejter att det ska vara byggt efter ett plan och så vidare. Så att allt kan bruka det, därför att skapa nekv arbete och nekv bytte trivna i Öjes kommun. Tack för det, Vilas. Och Sigfrid. Jag ordentligt vill jag det kommer nå en tunnel, men det är ju själva mening. Men ja, som säger att det gör som regel tar man man säger hur folk i ungkarlen så färda avskan som tar sig just nu. Allmän arbetslös Pattenheim just skulle ha byggt lunch och det stadigt inte blivit byggt. Det kan och det är arbete vi har fått här i Eströdna. Så är det inte hvis jag kan lova ett grundstycke så kunde vi arbeta för det. Annars blir nu alltså bara som ett attåt döme på att det har tydning så det Eströjatunneln det skulle vara i havn men det blev sett i Rona och här är en 6 arbetsplats så det är och 10 tror jag man alltså folk härifrån har alltså liksom lagt pressa av skiparna för att få det. Så det är inte omöjligt helt att man och det är något som vid 6 mer och är uppställt nu och har lagt den efter vi ska få Pattenheim till Eströd. Tack för det. Jag sa en uppgör som mig gav vinna topp i just där om allmänna eller allmänna ulever i Eströdne och han kom till att det var 4 vujkeplats gjort av Middelfjärra.
eller här Fondskärven. Det var det hela ena som var drippa av Hansara innan Hansara kommun. Alltså, I nevnte jag börjar vi, kun tutningerar de haft i samband vi, idrottsröll. Helt konkret. Og så avduga jeg her i kvöld, til mulig at det ikke var kløkt å gjøre det, for jeg vet ikke hva ettervirkningene vil ha tog. Jeg avduga jeg bare kvøy, jeg har latt meg stille opp. Det var grunn til å ha sett tro i lyftene, til selv om tredje av vi kom samgang. Og jeg lover, politikere, hvis det fyllt vi, og det har det gjørst, til lov i øst og vest, flere millioner her og der, og alle veiene. Så jeg sier ikke her og sier at jeg er ferdig, men jeg sier bare hva jeg har gjort avtale vi flottjen om til det eneste som jeg vil understryke. Og til færre halta, så fremt vi kom i samgang. Og selvvandet som jeg ble valgt, til jeg sier til jeg skiller det vel. Det är nog slatt lovan där att man helst inte för avvärskarna. En lilla vimerking tar du. Att man inte fär avvärskan. Helst inte, nej. Men kvar så ett hem som jag sitter nu i 4 år har haft avvärskan. Och lova. Nu säger jag där, vi skulle, hatt och hit. Kvar var hemmen? Jo, Olaf, jo. I visste ånga løt og vi kom til støv, og det viser alle kanningar at vi kom i en samgang, og hvor ikke kommer, det vet jeg ikke. Det kan vel være vi bare kommer og sitte. Så hvor vet? Til helst nægge lyfte. Takk for det. Jeg synes det er en av henne. Nej, jag har alltid känt här så flockarna som har suttit i samgången har lovat godlegröna skogar. Det har alltid inte nästan. Det har alltid inte. Jag vill jag vars dessa gåva gångna som är värre så 4 åren. Buskabelia. Och det har alltid det har inte lovat så jag vill säga nektar. Det måste raka att anståndflockarna har lovat. Men det lovar snygg framåt. Takk for det. At det sverre, jeg kan noktor. Vi var ett finger att rätt. Ja, jag har en spårdel tartor. Jag vill stå med tryck på det som du säger. Men du kan släppa svära själv. Vi har byggt en idrottsrätt. Jag vill stå du var så höjt för henne. Men vi vill vara till möte stadion nu på George Hellman. Så jag känner inte hur du kan komma i Atlas Journey. Vad det verkar sitt löj. Men du kan svära på det. Hade vi hört, du spyrjet. Tack för det. Tartor, men lycka Arne du säger något så för att det röjna är att sjönte kan man spyrja in till dig en stycke väl under, men det ska helst inte bli allt för personligt, som man säger. Inte vill kalla det persons allop, men alltså man ska röna hålla det inte generellt. Alltså, så kan man skilja sig politikerna från går nöro. Spurningen var om det var rätt skilt att du ganska varit motor att uträtta inte blev byggt i Hallman och uträtta höll var det visst inte eller. Alltså jag säger till att Evar möter uträttar höllen. Nej, det var det första. Det var heithjärta och Anfen Kruse, han var oförare. Det var underfarna byggdara som lej lunnar under det här projektet som är så fullförde samman med Anfen i Ödlund och Knut och Ödlund och flera öron gav om honom. Och det var fantastiskt för bygderna. Då det kom till Vödlen, till att jag hade mina avskåan av det här projektet. Jag mente att man kunde kanske ha byggt ett utråttarötje här svimmehylor där och här är faciliteter vård i samband med utråt. Mer var det inte. Och det måste jag ha lov till att ha en ära avskåan. Men är det överfegen för att projektet vid Höllmannen blev en verklighet. Och så säger jag till att om du tror mig lite vid det som jag nämnde till vi är så uppskående enstäkan. Jag bara ändrar till som jag finns lyft om från flockstjötene och till vi är verklighet så framt flockren kommer i samgång. Så kunde jag konfrontera med att det nästa finner att jag ställer upp och inte välja med att jag är källt mot lyft.
Tack för det, Tordur. Ja, det var en spurningur. Det var ikke spurning, det var slippe å gjøre av vidmerken, men jeg skal ikke alltid fyrlester om kommunala søv, og nå har det vært så øyene nær innan det kom kommunala. Altså, jeg har vært vi her i 25 år, og det får ikke lov å noe øye. Jeg sier det på en av vei fram omtan. Her var en lokal fond her øye, tog jeg at jeg skulle velge løktasmann. Veldig endelig ser det her. Men alt gjørst, kloakken gjort der, mangler omkant av vatten, og havnen gjort, og utradhødlet gjort, og skole gjort, og det lydig å komme etter nå. Men, og sabotera tid, altså det var bygderas formen som har vært Øysen i Arentorte og Nyrettor. Det var Mentnarhus. Jeg har klart til Mentnarhus, og snakke om det nå, det jeg vet ikke hva jeg skal si. Altså, Olvar Tås, det som sånn spøkelser, altså, det ble sabotera, og jeg har også et oppskott for 8 år siden, jeg gav det til Olaf, alt det var et eller til en annen som ble valgt her, om at Øyens kommune i stedet for å gjøre en plena træt, hvis plener skulle være så i havn, så skulle det være halv fjers, helt til bytja her løyløytene, til at det finnes 20 eller 30 løyløyter, og 20 eller 30 skattebarg av 1,5 million, og så var jeg. Jeg skal ikke alltid mer fyrleser, men det gjør det. Det syklet høyre det kunne på nå. Her er det også nekka oppskott til hva man kan være holdt vi, Mentnerhus, Uiboer og Kvartasøynen. Her er en spurning av nest at det rett om. Ja, nu har jag vann stav i snart spurning som är så är färg ut till nästa så. Men det är så Sara Öjnir att det har vi nämnt att det blir trött då här. Men kvart vi tror i politikerna som betalar hela lorten fish in the politikerna. Att lära fasen där vita mer om tank och vad det ha för mening har de där. Vill jag det som folkaflocken allt ska privatiseras, det la som jauna flocken allt ska jaunas och petta sunter små petter löll. Ett la bilder som tjål det inte en utländska dollar som kommer fiskvinna och flest möjliga pengar i landskassan. Ett la som hinner flockarna som lite som jag hade med i lite också mitt i mitten allt det där. Jag har vi mäskning till allt det där. Tack för det. Och Villas hur att tack för det. Ja. Fiskvinna, nu är det inte det som jag var så bra nekv om, men jag kan så också säga några få ting. Vi har haft en samgång nu som vi sitter i 4 år, och det har varit boltrande automatiskt att färja in och bröt allt om mat. Det blir stil, det kunde vi inte, men vi kunde göra några tilläggar. Sjåvande ska fiskvinnan ha så gav karmar som möjligt. Sambandslockaren inte är att löjvene skulle till 8 år, att det skulle vara alltså så att det roterar. Så det vill säga att en avtal blir uppsökt så har du 8 år för att hon blir uppsökt. Så är att tar här synte bättre möjliga. Jag vet att typiskt lönnbatar och tar vi ju futchar i 20 år. Så det är själva nämnt att få några futching vid sista här var syndra skapra. Så halt jag att träd till att vi skulle ha fiskedier, inte tonshotel. Så vi släpper undan att det ser neck för tonsen över gröt utåter. Till att Sjåland motar få sån som möjligt för så tar det bästa och blir hit utåt. Det må röna att göra några vi. Och så halt jag att båtarna skulle färd till skipen så som Flemish Cup till en några förhärtligt svinnarui att alla färda att kappast i himmelsens öppnar över jag cyklar över här för att kappast om att få så in past. Sjåland skulle kvar båtar haft så in past så jag hade hittat omanavärsk. Att det var bara en liten vimmersing till försvinna. Ja, tack för det. Sigfrid? Ja, utan att vara ny. Orsaka. Fiskvinneskipan, hon är äckliga komplex. Jag hade tar bästa serfringarna som hittar på när jag var synder riktigt och det vid akka hos någon samman. Så är det helt grönt det här skulle nära dagföringar görast. Och jag hade gärna folk vill inte ordentligt att allt ska peta sånt då. Men det som är nytt, det ska vara utböjt till andra släpp in. Folk skulle ha chans att släppa fram i allt.
Men jag hade fiskvinskipan jag hade under komma för att vara, men här skulle sjå en dagföringar gerast och kvörst. Sjår halt inte att människakvoterna som var kan ha varit nu har fungerat som det skulle. Jag hade inte ordentligt det mening att onkelgerna väskatland och som på jag vet 4 år och 500 tons och man får 8 år och 30 tons och så ska man alltså det var 8 men det först inte att det ska allt det. Jag hade inte tagit ordentligt mening om möjligheten till mening hvis man fick det man sökte ju alltid. Tack för det. Vill jag säga en liten vimmering så vet till det samma. Ja, bara Lucas skojde på att här vi upp på söle. Det hade ju visst att det är rikare själva väl det kostar nej och det är inte nödvändiga aktörer på sambandslockaren inte det att hvis vi skulle varva det när vi upp på söle ja men så måste det vara nödvändiga sattmalar eller nödvändiga fiskaslöd lockst. Inte generellt. Tack för det. Olaf. Som nu så är det 8 live utskrivet, ja. Och hvis det blir uppsagt eller hvis det akkurat ska ha brödingar så har vi vinnan 8 år att föröka sig på. Men annars hvis jag ankor Lutcher ska in i vinnarna så är det nog möjligt att bjöa upp i. Så är det smått bara köpa skip och vad i liv. Tack för det. Tordur. Ja, om det tryggvar du lei så är det alltså förvärande sjömänniskor. För Skipstad var 14 år gammal vid en danko, kallades Henry Freeman. Men negv brott sig han ta. Och det är hänt negv fiskvinduöksen och dessa 4 årene särliga, det har vi vet allt om. Och det som är ganska tjejligt är att det är för negv ofrier mittlen vinnarna och politiska myndlägg. Og emot centralstyrning. Vi må djeva taimon som har skil 4 vinnene av løyva taimon til fralse som tar eier heva. Et annet som undrar meg av metalennegv, og som slett ikke samtidig vid, det er hvor ingen utländska kapitaler skal kunne være inne i fiskvinnen. Hvor kan ikke utländska kapitaler, selv skal ikke være noe meirlode, men det kan ikke være noe gale i at du och en globalisera och eller samfälla är vi har utländska kapital in. Vad är det man är vänster för? Och så är det ett träd. Och det undrar mig synter. Vi ser inte att jag skulle ha skilfyres ner. Men till det som är skilta så läs så är stall och löven är skilt nu. Jag vill säga att här är inte löven är inte knutet av skipen. Men jag kan ha en löjve, kan leie skip och göra en avtal vid det här skipet, för ut och fiske kvotterna för mig, så får jag till 30% och jag behalte 40% och lite sovande och snorsk. Det undrar mig att så är, men jag måste sätta mig mer in i dessa virskiftene, inröm i ärliga. Så här är det som utan Iva trånger till enterskåa. Tack för det. Tack för det. Räkve. Ja, helt snackar fiskvinner serveringar. Men Uppsalan håller vi ska uttakas. Det är snack om hur snäck man finns in och på Uppsala. Det ger vi själv mening, det ska komma in i hinnan någon. Tillfälligt i mera förnuftigt. Till pengarna vis pengarna vinner skapa arbetsplats och skapar möjlighet till nya utlöver. Det är så det stämma fungerar. Så jag kommer live så mäter vi att 12 år live är det rätta. Det är det som banken är eisen mäta hvis man ska ta lån från banken. Ja. Tack för det. Är det fler spurningar? Är det främst rätt så? Jag skriver mig några spurningar upp, men det är så lätt att jag finns nästan allt att veta. Men en spurning är att folk vid männingartarna de byggvar runt i färgen i samböden och det fungerar fint. Da de som blir äldre så har de tarv av örontinkorna ätelsheim till mera hjälp och så. Vad huxan har tid om de vidskiftene?
Ja, det var sindra tog som är värd in, ja. Här är det en stående människan ute i Ronavik som... Nej, en oman för Ätelsheim. Ja, lukka mig inte. Men här är stående som tar allmänna männa är färg in och sagt vi vill gärna hjälpa till att göra en stånd för folk som har särskilt törv. För vill vara vi. Och ta kom några kommuner, mellan andra Ronavik kommuner och säger ta vill jag vet. Ta landet betalt ju stånden alltid, men kvar i kommunen så betalt alltså gav stick och planering och allt det här. Så det var en sort samstarv. Det är alltid ösnen några som i visste ju att allmänna är väl vi och på att hjälpa till att göra bostäder här på ett. Jag nämnde Jan vi kunde just Uiboer skulle göra så att alla kunna bruka det och östhej som har särskilt törv. Hvis vi till dömes göra 20 Uiboer här som alla luka tegkrövene så kan han som hever ho löja det, de som så blir äldre och har bruk för att det är en varter stavur i stedet 4, ja men så är det nummer 3 en vartuibo. Så men så är att allt efter kvar törveren är så har vi möjlighet för i kommunerna har bostad för bäge de som är ung och har särskilt törv, men också lofta att de tar så blir äldre så kan de få en vartuibo i stedet 4. Tack för det. Elas några andra som hör en utmärkning där. Tortur. Jag är följande när spårningen äckla vi kommande. Tror jag att är det faktiskt i sångstöv. Vilmon bror han är 5 år gammal nu. Och han är bo och stående för männingartarna i medparten av livet. Och det som är här till det att jag var inte spurtan och man kunde huxa sig att bo och man kunde göra stående. Kärna här norre av eie. Det säger han nej, det vill han inte. Och så långt som han teker avgärna självor så respekterar vi det. Men givet det att röktar törveren han växer vid åren eisen är taimon som är männingartarna. Och tog det områdande att hus, heim, vi nejevum, faglion, röktarstarfölki är till tax och omstövnar är så som det skulle vara. Det här vet allt gott om det är starfölk, det är oför som arbetar innanför det. Det är ökje som han nu innanför är 50 av. Men det är inte alltid att byggningarna är attlejer till den torv som han hever och kommer att ha. Så här är pura greit att här må omstövnar bröjtas samsvärande. Tack för det. Sigfrid. Jag syns inte vad jag alltid när vi ändrar människor och allt det alltid. Alltså bäta alltså jag nämner i upp till 18 och 18 så här är det rasen det grivet av de som släpper in här vad gör det. Men så är det en balken i mitten upp till 20 särskilt ganska som är det i mitten och hur alltid ta alltså att göra skipan i förrjun och ofta har läntat till att kopiera skipan är som från för att fänga nöcker men ja, det är så få så det är alltid onkulla. Det borde ju lagt att skipan men man tar den skipan är som från och det är som regel onkur som det i mitten och man ger vanligt det som vanligt är att man fiskar en skipan till onkran som de möjligen ska så skratta sig mest till önstacklingar och då är det också som mamma alltid sätta samman ordentligt att finna kvart är det alltså sådant EV-skip är ju en katt en dörr ja snösch det där ringt av en skipan så räcker att handa personen och det är det ofta att det är för att vi det är så mycket för att vi tar oss för kvar alltså kvar en som kan döma ja som har bruk för dörr så tack för det. Räcker Ja, det är en trubbel ju att alla äldre röktne att vi har inte rött och tillbundet till fölkje som är få ganska skapta sig men för gott tillbud eller komma och ett hem här som det väl att kunna finna vi mer självstående så man gläsne och bor eller sen till dig och så är det åter de som är very för som isen komma skriva hem
tillböjer så smalt. Tack för det. Olaf? Som vi nevnte igjen, et samfunnet vil ikke kjent hvordan det er ferdig vi tar en veikast da. Og selv skulle vi gjøre det akkurat aller beste for at oppfylle tarven av veikast i samfunnet. Jeg har vært vidt av noen Edlesheimene nå i seneste, og det hadde utrolig ringt vi at manna de naive størvene og i sånne tøyene der, tøy at det var erbjøret i løn. Jeg var av barnesheimene siste uka. Jeg mener han sier at det var bare tøtjo etter at heimen som begynte her etter i det. Så større og stående. Så her er en øyelig utskifting og erbjøring av å få et mann i størvende, men jeg tror et underlønt starv. Så jeg vet ikke om så her må fagfeller komme på i og så som feller 8 for lagt ikke. Det må være sammenhengende spørsmål. Takk for det. Jeg har alltid hatt av å svær, eller være at det svær. Takk for det. Jeg har en spørsmål her etter Jongstane. Ja, hei. God kvalitet. Jeg husker meg, jeg har alltid slett ikke at det var svær. Tog at til vi tar en eldre som har mennesker her, ta landstyrskvinnan som at Annike Olsen kom til, og hun var i 2014 her alai. Ta i tjenestloven kom, hun sett tjenestloven av skra. Ta ble tås om, og ta var en reale fagfølge som sett sammen, AHV-felle, ikke alle møvlen, kjukling og AHV-felle, og alt de sammen, vidt sammen, skuld og til å gjøre seg tjenestloven. Og det var etter setninger fra landstyrskvinne, men så kom vel, og det kom Eikon Samuelsen til. Men hon valgte så eisende at hadde årframvisninger tjenestlovene, som så ble til velførerlov. Og i alle arbeidene som var vi, og i alle samlede togene, og til jeg tok over 2 år, eller hva det var, så ble det oss om, ja, men kvært vi kjølsarkjørrette. Tordur sier at Vilmund vil bygge hjemme til seg. Han er hjemme til Vilmund, han bor her. Så kvært vi teimon som har mennesker til, hvor kunne de ikke velge å slippe av et Edlesheim? Det ble tåsa, redan jeg kom til, hvor har de ikke samme rett som et andre for et Edlesheim? Og det ble ganske tåsa etter fram om, ja, hva det vi holdningen i akkurat landet? Det er jo ikke redan lenge siden at de kommet til førjer. Nekva dem, de kom hjem etter, men etter det var veldig utflott, om man kan si at det var den måten. De kom hjem etter, og de som kanskje bygger i det, og Edlesheimon gjengommel vi de som i det har kanskje tørva å slippe inn. Altså de mennesker tar noe i det. Og i midtelen, de som bor og Edlesheimon, ble ofte etter her vi, og jeg prøver i ångte selv å få det ut i midtelen til arbeidet. Det var, jeg vet ikke om jeg skal si at det var en ekskluderende kultur i midtelen akkurat eldre. Jeg vet ikke ordentlig om de hilde, kanskje at de var bedre fyr enn de som var mennesker der. Ofte kunne man slett ikke måned dem. Så det var noe som, at det fyllte noe som ikke vi. Selv om selvbestemmelse som vi sier at de mennesker der skulle heve, så heva det ikke ta mulighet til vidt og okkar eldre og vidt kanskje vi skulle til å brøyte holdning mot det. Det var et av tog, jeg råkner vi at jeg sverer mer spørsmål til Jakobsen fra meg, Anver, at vi nødt til at arbeide vi en Edlesheim som egnet til deg inntil vi kunne inkludere inn av en stånd. Så vil jeg si et annet imot et annet. Det et annet evne som jeg har sittet brent for her, det at jeg brenner for badnøsjonen, og jeg har det ordentlig viktig til at vi kunne
få et godt badnøk i jokken, bare til de som i skola, gengeskola, og i årenskola, og til de helt små. Og sjølvande til de vi ser rundt her. Det som jeg kunne huske meg, jeg har alltid for å lykke som Jekvann, hva kunne til bidra vi til i kommunene til dømes? Tror jeg, på et annet sommerferien, så var det en sin utskikkelig i minskene vi i skjøften innenfor badene og økje til åkken. Og jeg husker hva mener tid vi til å si at vaksen skulle være om badene. Og hva nå, jeg har alltid Sigfrøyer, ja, Sigfrøyer sier at det skulle være vaksen om badene. Om jeg sier Sigfrøyer at det skulle være vaksen i en skole rundt om badene, så råkner vi til å øtes vi. Så jeg mener at vi ikke holdt oss til at det skulle være 2,3 av omstrøyngen inne i stålen, så vi får faglig omkvarve. Inne så jeg at akkurat på et blodtrykk. Og så vil jeg gjerne vite hva vil jeg til gjøre for akkurat stålen? Altså fremetter. Hva vil jeg til en nummering? Hvordan skal nummeringen være? Det vil jeg gjerne vite. Her var det flere spurningar i øynene alltid. Normering og framanundan var det plass for folk eldre vi selger en tørve av Etlesheimon og ja. Akkur som råd til å Sigfrøyer jag lägger det där sista det var något som ja. Hit alltså inklusion ja man kan säga självante alltså det är men jag har ju en lösning på det där det var vi måste inte gå men alltså jag säger vuxen så är det ju alltså normering ju kör på pedagoger eller omsorgsringar och en minimumsnormering som man ska definieras och det är ja det som vi då tar som här är kanske en omsorgsring vuxen och aldrig en per 3 och kan en per 6 och patningar jag har inte ordet höll men ett format att definiera så är att ta ju värst folk för in och arbeta att det inte till som en tog med debatt eller att lossligt och man inte tälja som tog med debatten då att tog med debatten det är ta i pedagoger och hjälpa personer i samma debatten så det var ju inte jag hjälper på men alltså det har man för definiera det och annars ska du man får hit annars är det kommunalt det som landet kan göra till att sätta sig här minimumsnormeringarna som skulle vara galtan så är att man ser krövande blir det som för öppet land nu. Det är kommuner som är väl oma för det här som som är välmanna och det är kommuner som har det väl lagt det samma äldreösjon här i det heter man säga man vill inte köra nacka pengar och ta det lagt ut kommuner för sant och kvast badnagar så är det äldreösjon och då fyllt inte ner ta trade när vi la minimumsnormering vi och ta så och så typ så många kommuner som har några pengar här är ganska väl oma för det. Så det som landet kan göra till relation att pengar vi tar hvis man sätter så krav till kommuner som har pengar för vi. Måste pengar. Och det är nog det som landet kan göra kan man säga. Det är göra en minimumsnormering ram och det man kan gå för över just i som man säger i samstarv mellan alla fackbalkar och expertis och så vidare. Villas och så tar det. Bara lugna lilla vimärsing nu är det nog snack var så igen och så jag vet inte så förfärande om det men så vad som är var så var det kommuner slätt rörs vi att det var näka som var med allmänna val och så alla fackbalkarna så att må vi ta kommuner vi för att få normeringarna så en triinkär och så vidare men kommuner må på. Tack för det. Tortor. Ja, det är rätt som Katrin säger att huggborren är alltid avgörande. Allt är avgörande på en huggborr man har. Och helt med svärade Jan i samband med Vilmond. Han valde och har valt här till att vara att vi stod han är. Och det är helt i självor. Att det var bättre för han att kunna vara i en ägnavon steg alltså vi gav en fysisk som karmon och vi röktar stadsfolk. Men han har så valt att hälsa lösningarna och det har vi så respektera fullt ut. Och nu vet jag inte, man kan ha imska runt i munt kvar man har arbetat till av imska stående, men jag minns för att röktar hem Runavik i Synartøy. Da finner vi
en brukare inn som var menningarskjert. Hon kom inn, og hon fall, og metalliga väl till. Var fullt acceptera mittlen de som hon var samman vid till dagligt och sett i en särland dama hemma, det vill jag säga. Och det var till glädje för öll. Tack för det. Tordur, det var en två spurningar så hållt jag inte för att runda av. Gott. Jag har en spurning till Falkavaksomboje som sitter i Palborg kväll. Minns du rätt så var överskriften tja Rekva Taivoiko och i samhället. Så är spurning som är hur skulle vi trycka här som nutja tara presente bleita imagen tja Falkavaksjon ta till för faun arm så en hacka av skatten av pensionen tja Lalenton och lacka av skatten tja Hallenton. Det säger det vill jag rotla fiskvindmöskeparna uppsölna av fiskvindrätten attor kommande till makterna kommande väl. Så hur skulle vi trycka och på näka hur skulle vi trycka och på social malne som Falkavaksjon kommer vi ta det vill jag täcka hundratals miljoner väck från allmänna gården. Tack för det. Det var det öliga konkret men Rekve hur då ett svar. Jag tar fiskfinna först. Så tycker vi inte på att det går ut på att täcka bara snägg ur fiskfinna av brevi och så räkna att nyliga fiskfinna späckliga inte låta dem att ändå nöja sig, inte låta dem att männa sig, inte låta dem att skapa mer arbetsplats. Det är inte lätt att täcka pengar in alla ses och det är öliga lätt att ge pengar ut alla ses och säga att allt är gott. Men vi måste skapa några samfällen någon hvis vi skulle ge något ut. Att ge är alltid öliga lätt. Folkavlocken vill sjå om det skapas öliga till tog folkavlocken är en vinnarflockor. Man vill skapa några samfällen någon så vi säger här något att ge ut. Tack för det. Ja, det var den sista spurningen här uppe. God kväll. Jag får lycka att tacka en bara fortælla säga om en avbjörning som man har innanför landssjukhuset. Folk som har ADHD, det är bara en. Det är nek folk som strujas vid det. En kanning av en personer kostar 40 000. Det är Jordan Kanning att i baden ungdomspsykiatrin. Jag vet att i vuxenpsykiatrin stanta omlag 130 personer av bojlista. För 40 000 kostar det 5,28 miljoner. Tar pengarna skulle in ångstanne. Hade bara en avbjörning. Och så är det att jag är färdig att sätta spårningen till Rekva från Folkavlokken. Kvärt för det skatta skipan attlar Folkavlokken om han kommer till ska vara till kommande årene om det ska vara flatt skatter eller progressiv skattaskipan. Tack för det. Här var en konkret spurning och så till Rekva. Och hit var morgon konstatering ganska. Men Rekva hur då? Ja, tack. Ja, pengarna skulle till. Klädskatter har ångade helt vid införder. Det som Folkavlokken för väl på nu är att de Mial och Laland skulle få en skattalatta, skulle betala mindre i skatt. Så han var mindre flätor än Katanir akkurat nu. Progressiv, så vi är mer progressiv. Det är det nu. Ja. Ja, men det är eisen galdande nu att köra du pum. Ja. Nej, det är ångad vi införde en ordentlig taska. Nej, så Folkavlokken blir väl på att göra mer långt och la långt skatta detta. Jag hade väl säga att det var så här och
Mikael, hej du akkurat. Ja. God kvalitet, om man sier natt, det var ikke spennende. Det skal så smæge mig, for det går frem likevel. Først av vi mest Olaf. Nu har vi gjort Bånsheim nå. Du prøver rett lønnelæge innenfor at man gjør bøtten eldre og ikke elendet. Men det er ikke bare lønnelæge det gjelder vi. Det er teknen til vingen for arbeidet og en røkterheim. Det er her det gjelder. Du drev ikke folk til tog vi undnormering og i vanlig vakt og vanlig betaling og så här har alla kommuner och land en stora byrå lite. Men det man skulle faktiskt säga. Nu ska bli blå och snacka där. Vi ätne väljer på den dagen i kväll ja. Och man har bägge gånger efter här och efter ätne i ösne att öka jockon norr Seymour. Här var ölla få allmän arbetsplats. Vi då illa dreda till okon. Du ungen skom. Du hade vitnar tung plats. Kanske arbetsplats kan säga till la mera passion till kvinnor när vi hälso omsorgen och rökt och självande skulle vi åka ökon 3 år hända vägen. Rolig pröva. Tid och tycka kommunen här jag gör ett fantastiskt arbete. Hötlen här, vötleren och annars allt som är för ungdomen. Allt äntligen var framme tog. Du får folk att vara här. Men jag har en konkret spårning. Du tror gott om ett har lökningsväl. Men ett lökningsombud för lokalpolitik utan undantag. En spårning. Hvis det nu till så tinsen och att det skulle stämmas om ett väldöme eller 4, 5, 6, 7 väldömer. Eller mittellösningar. Kvar det valt. Det är ett väldöme har bara för till en mer lokalpolitik för dig. Tack för det. Tack för det. Det var nog så konkret spårningar. Några som är ja. Tar du det över på? Ja, det var negv diskuterat synare tog. Om det kvart skulle vara ett väldöme eller inte. Det blev så till ett väldöme. Jag alltid samband med ett mot Johansson, Jack och 8 för tog. Och man helt det var gott, men spårningen hade det varit så gott. Det som man vill till lös som det kallar det. Och tar vi och kanske det särliga tar politiker som är och placera i mister öknen som initiativ i en väldöme. Tror man vill det lokal politiken till lös, lika som han visar då. Och kvart är det så hur förr sätta samman. Förr inte sätta samman av lokal öknen. Vad feilar? Vi mennar lokal öknen och så mennar vi förra land eisne, samsvärande. Och inte ni om det. Så hvis jeg vil spurt beinleis om jeg hva det valgt, så halte jeg hedle mer til at ferdig atter til skje veldømmer, eller hva det er. Det alltid. Takk for det. Grøt alla. Noen andre som har en mening om det? Jeg halte ikke vi har haft altså, flere lokale politikere i løgtingene som akkurat nå. For alle välja sutt kangaroo, ja. Och det är nog en av mat man kan bli återvaldre på. Det kan ju från. Så är fällt så arbete för ett annat öke och bygg vi öje så har jag spelat fallit på en väg. Det är skit. Det är näkom det. Sigfrid? Ja. Alltså identiteten sitter också i bygden och i närområden och vi har alltid att jag har alltid bestämma för ju någon att just att flyga om det skulle ske ett akkurat talet till att ske men jag har alltid att det är ju inte jag dåligt på det som man säger men jag var helt där jag för kort och sånt att jag vet det är stadigt vi lokalpolitik så det men tack för det. Rekva? Ja, samtidigt timon till det blir mer och mer lokalpolitik och till allt vi det tycker vi därför vi är så allt det gamla skivan alltid. Tack för det. Det var ska jag göra. Oj, ni hörde om det. Villas, ja. Inte något att säga. Jag säger här runker hand hvis det inte är öliga viktigt så håller vi för runt det. Vi är långt färna synder i toina. Läge Konrad. En shotspårning.
Kvart vi färvinne skal hon ha det slags snack om. Skal hon bara leva sitt liv och vad ska andra släppa göra som man atlas är. Eller ska det styra sig havn. Eller gå så ha några bindning med det. Hatta var nog så kött och spårningar. Inte säker att Sverige lyckas kött. Hur hur att villas Konrad, jag nämnde att det var Lutsen Jan. Jag säger vi kunde just kvällastöjna vi äger till få naturgripa sådana norrösne. Så vi gör en turistmiddebel eller flera middebel här. Så låt oss sätta nettopp inte vara störst i havnene. Får vi till norr här så har vi ett näck bättre möjlighet för att det är störst i lokallöjtsen och sitta folk här ur lokallöjtsen så vidare att det är så bättre än kvart i Öjneland och Kona och vi ser tvär Islands sitter i havn. Så sjön ska det norr här. Tack så mycket. Tar du hej till också säga? Du markerar dig. Alltså skiljer spårningen som färravinnan som halt. Och fiskvinnan, älvinnan, det är nog bein vi stand och boskaparliga. Och ingen ivium till att färravinnan kan göra sig tojande bein att trät. Och till att flöjmer, färrasträmmer flöjmer in i landet och han växer och växer och växer. Men det som vi ute i är och i så måte har vår färro Visit Faroe Island gjort ett gott arbete att finna färra folk till förjar. Men det som den stora trupelagjen i det, det är att, och som vi absolut inte kunde leva vid, det är att färra skrivstover i Italien, i USA, i Belgien, i Danmark, Island och eisne aktörer i Färjön. Tar sälja färger till förjar och i Rokna. Tur nena Slattaratent. Tur ut till Myknesholm. Tur ut av Trälanöjperna och så vojar. Alltså, dessa männer tar driva vinno och på bekostningar till Taimon som omsitter eller eia hjørne Färjön. Og ikke en krona kommer til hese som eier, her som færrefolkene kommer. Hun ender ut til hese skrivstående og aktøren. Og det kan ikke halda fram. Og nu skal jeg fortelle deg en lukkla stuttlige til det at hva får oss hese bort ur? Og tog alt dette hent som nu kommet av bøndene og tidligere sett sine egnar henter. Hatt det urslitt av tog. Det er ingen andre har gjort nækka. Jeg kan godt fortelle deg nækka. Och det är Sigrun Vidjander av färrafolket och färralejaren förskon. Och en så visar det sin färralejaren med jag trycker du i lej. Han visar man en mynd som han är tid i Norrjäk. Här kommer näck färrafolk och det är inte joarfolk. Inte det som är hejan som får att det störa bort ut. Han visste man trutjar mynter tid. Og det var avførninger. Det var skatten fra folket. Lortar for å bruke godt forestår. Og jeg trodde vel å suttje etter skapen og døme at det var utlensker alt som det var. Tack för det, Tordur. Nej, på NG i häsen är detta skulle bøndene ta upp. Självande skulle ta som eier hjørna, omsida hjørna, have avgående færravinne. Hvor annars skal ha henne? Og om man styrer snäggbeter, annars kommer du så mot stå som Island. Tack för det. Pengarna skulle ligga efter lokalt. Här som man har några särskilt intresse av lite lost. Ja, men han sa det till färralejaren. Självande skal ligga efter ut i landet. Det sist skalt. Pengarna. Alltså, visst du pengarna, ja. Ja, det sist skalt. Det att visst du arrangerar en tur lika mycket färdig från här du betalt för det och bara släpper folk vi kanske möjligt
vi feralager i fjällene som andra öja och så fyllt skal det kasta sin av. Men för att renna efter enkelton ferande, det alltid inte smaligt. Jan har en fina grön och i dömen i fyra. Är så pura samt vi. Tack för det. Sigfrid? Ja, som är det ju bönten som öjer, han fullkomligen avgör rätt kvar släpper gäng och inte. Och det som så snör då man behöver en skipan som loftar att det blir still att det var energi alltså imsa skipan runt om alla sanna. Och det är som för det så kvar så vi står inte och då står inte den nästa till det så som inte. Löten är förra vinnan tre största utflyttningsvinna och nu vuxen vi 400 miljoner och så igen 13 lägga där. Och det är det som det ligger upp till så visst för jag har just en 8 eller jag har ett uppskott i alla fall. Det är ifall man teker bara för att från utlänningen till 100 kronor per utlänning som kommer till förra så är det upp 12 miljoner. Och det är för att vi får det är om 120 som färande som kommer till förra. Så till 12 miljoner här har det lagt upp till man lägger utryingar här och en utrying för till alltså till naturrökt och det är alltid det allra viktigaste och just nu att det färande kommer och det fär naturen och det är som där går det också natur. Och själv som bönt nöjrarna gör så alltid inte bara naturen jag bönt ans. Det är naturen jag kan utlo. Men att en utrying för till naturrökt och en utrying för till alltså vi är männing av färvänne och så en utrying för att i ögonen böjdslige och här halt inte man kommer till en mitteltid som öja gör. Så sjön ska det ut till men det är så en mat man kan göra det supplement att och ta jalda föringar inte. Trubbelage så blir ofta vi sån till kursild och mitten föringar och utlänningar tar det färrast och såna. Men här är så ett uppskott till att det är att lära alltså. Ja. Tack för det. Det är konkret på. Räcker stort. Det blev diskuterat Ullanek för vinnan och jag hade det blev diskuterat västra i kringvarsnon. Att flockar var så att jag samt där föringar skulle släppa gänka i havnen och utlänningar skulle ha ära trader. Personligen så hade jag att bönderna skulle släppa att göra det på tarramata och alltså till utlänningar hvis jag vill sälja ett annat till utlänningar. Men till föringar så ja, föringar ska gänka. Och nu konkret på, tack för det. Öjla stort. Ja, men tar man inte pengar så finns ju en lån tjänas av vi. Alltså som det var en amerikanare vuxen med han var kund för i familj och det kostade han skulle jalta 500 kronor för jag gänga 3 kilometer alltså för jag släppte in något öch och jag en grusväg 3 kilometer och för det som 500 kronor kunde han släppa i alla nationalparkerna i Amerika vid familjen alltså där färra nog snägg mer för alltså jag bara det de var väl ju inte annars att vi tar det och sätter det kan inte bara alltså vi är en färra lojal det kan inte bara blacka folk ut i hejan och så säga nu det gold så gångt det bara så det var en lån annars vill vi ska lägga pengar vi. Tjumoning. Tack för det. Okej, jag håller vid runt av nu och Arne vid så snart halt rycka och så får det lycka öliga kött. Det får något och parst att säga kui borgarstjärnan ska välja tickon. Kui skulle du välja tickon? Hellre än omkring av hinnon. Väl någon. Tar du? Vi börjar hinna ända någon men ja. Tar du trubbla traktor ut först så tog först du får över något sharp. Ja, så det är en område i kväll och särskilt har det varit det så kallade och blöjt och virrande som har tydning för åken öll. Men vi må inte glömma det som har allt stor tydning för det förska samhället till vinnan bäge av skjegve och land. Och då är det så nejot att hon får gå trygg kår att virka under. Och så ska jag fortälla dig om hur det skulle välja med. Är det som på en kär? Ja. Ja. De skulle välja med till att det är det torrt. Och de skulle välja med för det som vi är. Och standa för. Och jag hoppas att jag har varit så mycket grejer här i kväll att det finns en avbändning av kurser hva det vill. Och så är det ett annat rent matematiskt. Det betyder
nekv at I fai nekvar etkvöver eie, du tar etkvöver kunne gjøre at tid få en ting man valda. Hetta sier ut fra rent matematiskon, at vi tar en luttland flokk, og det skal minne til I så måte, og eisene at jeg har ikke så nekvar motkandidater spjadder kring land. Tar tveir, tror ikke 4 kanskje. Takk for det. Takk for det. Rekvem. Jag har valt att bjöa mig fram till att jag tycker att jag kan göra mån. Jag unger och jag vet att jag vet inte allt än. Jag är inte allt vidande. Men jag vet att jag kan sätta min ui öllting. Jag vet att jag klarar att finna sämjer. Röjna att finna sämjer så bäst som möjligt. Och jag vånar att till visar mig aldrig. Tack för det. Tack för det, Rekvem. Vilas. Till skulle jag välja med till att jag har den bästa packan, jag har det bästa tillbud. Det var det som Lars Larsen säger. Men sambandslockaren är ju den ena slockaren som vill varva utav rysfällskapen. Och utan rysfällskapen, hur ska sån jag tar få en hus I Grönland hvis det är kött finns 4-5 miljarder för att han ska sanna. Ja. Så det här smäckfullt av fördelen. Så jag vånar ju ösne att tillvälja med så vi får ett störst på här I Sundaland. Tack för det, Vilas. Sigfrid. Ja, först och så hoppas jag välja omkring Janne Larsson och helst omkring Estrad nu alla bäst det med. Ja, alltså jag håller vis så arbeta för Janstov. Mittlen Berg, Milchini og også mittlen at det mindre måneder mittlen til fatet og det rykker I landet. Det brenner for utbygging av måler kunne jeg falske. Og så halte jeg nu til det kjente vinner så skulle det ha en borardikt menning. Altså det løser ikke bare hva vinner for hva vinner. Altså vi skulle ha det borardikt. Og så rekker vi så jeg har lagt det noe I tingene, men det redan ikke jeg etter å lære, men jeg vet om du velger meg allikevel. Takk for det. Og Olaf, her så står det. Ja? Som det siste. Dette ikke mulig å vimerse at det Nei. Ikke en gang tørt. Jeg halde reis meg opp alt. Jeg så meg å sitte. Altså her grør omgengande fot. Omgant tøy har bo som ek folk I fargen. Omgant tøy har arbeidsløse ved så lokk som nå. Omgant tøy har som ek folk ved I arbeid som nå. Omgant tøy som ek skatter kommer inn I landskassan og kommunkassan her. Omgant tøy har vi vært nærre løsningsene nå. Nå tøyen at vi stivust lakka blokken, så han vært borster om slått tøy. Tar noen få øker etter det uttaka, til deres rettaskipene, lakkreglene og utlendingamal, loftrummet og lesterstolen er stor. Vi vil samle oss I danska midlager om at gjøre en fullveldssottmala. Her vil vi en fralt som fellesskap avsettes samstarv om midlande Gjaldøyra, retten til borgaren Bavan London, samstarv om Haksta Ratt, og anna samstarv som tar tvær kjølståer vinakjøver. Vi skulle gjøres avhøft av øtlom peninga stål I utanfra. Ferdig av vel, så krosser vi med alle steder. Det trygt for å gå av gang til så jeg så Arne kan holde fram. Takk for det. Takk for det. Takk for det. Jeg halte nå vi ferdig ryslig lengt til tomme tøyene, og noen det blitt noe synteklokere om hver krossen skal settes. Jeg skal ikke si at hver skal settes, men jeg skal bare si minnes til at farvel til grundarleie under akkurat folkereie. Og så færer vi som sier at enda vi første ørlige tjåsangene, vi vil røse oss.